Om studenterna ska samarbeta i grupp så tjänar du oerhört mycket tid ifall du börjar med att gå in och definiera grupperna. Och det gör du under verktyget Grupper. Och där klickar du på Skapa och så skriver du vad gruppen ska heta. Och sen bockar du för de studenter som ska vara med i den gruppen. Och klickar på Slutför. Och som du ser så går det att lägga till fler deltagare i efterhand. Men jag tar och skapar en grupp till med en gång. Du kanske la märke till att när jag skapade grupperna så såg jag vilka som redan deltog i en grupp så att jag inte råkade lägga till någon dubbelt i grupper. Om jag vill kolla i efterhand så är det smidigast att gå in på deltagarlistan. Och här ser jag vilken student som är med i vilken grupp och jag kan lätt få en översikt och se att alla har fått en grupp att vara med i. Nu när jag har skapat grupperna så kan jag använda grupperna för att ställa behörigheter. Och det första jag tänkte göra är att jag har tänkt att vi ska ha gruppdiskussioner. Så då tar jag och öppnar mappen här där jag har förberett för diskussioner. Och så öppnar jag den första diskussionen som ska vara grupp 1:s gruppdiskussion. Och här går jag upp på kugghjulet och väljer behörigheter. Och så väljer jag vilka kan lägga till inlägg och starta nya trådar. Och så väljer jag grupp 1, lägg till och spara. Sen kan jag kontrollera hur det har blivit här. Så jag tar och visar de aktuella behörigheterna. Och då ser du här att i och med att grupp 1 fick behörighet till denna diskussionen så finns inte grupp 2 med överhuvudtaget. Det vill säga grupp 2 kommer inte att komma åt den här diskussionen alls. Utan det är bara grupp 1 som kan diskutera här. Jag gör samma sak på den andra gruppen. Grupp 2. Behörigheter. Vilka kan lägga till inlägg och starta nya trådar. Grupp 2. Lägg till och spara och så kontrollera så att det har blivit rätt. Om jag vill ge studenterna ännu mer möjligheter så är det en bra idé att skapa en mapp till dem. Och då är det lite mer att tänka på när det gäller behörigheterna. Jag tar och öppnar den här mappen som grupp 1 ska få ha för grupparbete. Och så går jag in på kugghjulet och väljer behörigheter. Och då är det så att för en mapp finns det två olika behörigheter som är viktiga. Dels behörigheten att få lov att visa och delta i mappen, det vill säga se vad som finns i den och delta i diskussioner som ligger i den. Men också möjligheten att lägga till nya element i mappen, det vill säga att ladda upp helt nya filer till mappen som inte fanns där förut. Och bägge de här behörigheterna behöver jag nu ge till grupp 1. Jag tar och börjar med den första. Jag tar och väljer att jag vill ange vilka som kan visa och delta i mappen. Och det ska vara grupp 1. Och så sparar jag det. Och sen väljer jag att jag vill fortsätta ge behörigheter för grupparbete grupp 1. Och jag vill också välja vilka får lov att lägga till nya element i mappen. Och även det ska ju vara grupp 1. Och så sparar jag det. Och sen väljer jag att jag vill visa de aktuella behörigheterna för att kontrollera så att det har blivit rätt. Och precis så här vill jag att det ska se ut. Grupp 1 ska ha möjlighet att skriva, delta och läsa i mappen. Och sen ska lärare, examinator och så vidare ha fullständiga behörigheter. Det finns en sak till som jag kan göra för att underlätta lite för gruppen. Och det är att begränsa antalet element. För som du redan har sett så finns det förfärligt många element i It's Learning och det är många fler än vad studenterna behöver. Så jag tar och klickar igen på mappen och så väljer de element som ska tillåtas. Och här tycker jag det enklaste är att först ta och klicka på denna bocken så att jag tar bort alla bockar. Och sen så bockar jag för det jag tror att studenterna behöver. De behöver anteckning, de behöver kunna starta diskussioner och de vill ha fil och länk. Och så går jag längst ner och sparar det. Nu är jag nästan färdig med de här grupparbetsytorna. Men du kanske ser vad det är jag har missat. Du ser här att det är ljusgrått och lite kursiverat. Och det betyder ju att den här mappen är inaktiv. Och även dess undermappar. Och då är den ju helt osynlig för studenter. Då kan de inte hitta sina samarbetsytor. Och för att aktivera på ett enkelt och smidigt sätt så klickar jag på huvudmappen här, den som heter likadant som kursen. Och så klickar jag på ja här där det står aktiv.
Då frågar ett slag om jag vill aktivera innehållet också och då väljer jag ja på det. Och nu är allt färdigt och klart för grupparbete i denna kursen.